del 6. Tjena, tjena, som sagt, dag 5, 6, jag har ingen aning längre. Men det är i alla fall rullskidintervallet som står på schemat. Gå skillnad på mig, stavarna här. Just nu vila efter ett intervalldrag. Ska jag dra igång igen om 45 sekunder, det kommer lite bilar här. Det är serpentinvägar hela vägen. Är uppför. Kommer ta ungefär en timme. Hoppas på ett bra pass. Halvvägs uppe, hittade ett dutsskönt räcke att sitta på. Inte sett någon annan, ska dra igång igen om 30 sekunder. Alla är bakom mig. Till och med coach, och jag har snart slut på vatten. Dagens intervaller avklarade. Nu turista med Elias och tittar på båtar. Jag får köpa hus på Malle så nu kan bo lika bra i en jävla båt. Fy fan. Den vill jag ha. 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 Ja. Du vet att du har en stor båt. När du har en båt i din båt. Och när du har två jetskids under din båt, i din båt. Här har jag gått och trott att Elias har varit småhungrig, men det är tydligen fiskarna som är hungrig. Nu, glass. Fint eftermiddagspass, varvar ner lite efter intervallpasset i morse med cyklarna. Och lite glass från Spar. Resten av folket är in och köper lite glass då, åt mig, för jag hade inga pengar med mig. Jag får glassen i betyg. 5 av 5 toasters. Min får 10 av 10 strutar. Skål lite. Varför odla fina blommor när man kan odla brännässlor? Dagens korta fakta. Glasrutorna här är för tunga, så de stödjer upp dem med små träbitar. Och den här snubben har en tvättmaskin på sin balkong. Den är helt stendöd. Vad är det som har hänt, Anders? Ja, jag vaknade upp mitt i natten och att den låg och vrålpep så in i helvete. Så både jag och Elias vakna och undra, det låg ett pep längs som helst, man fattar inte vad det var. Till slut så kom jag fram till att det var min klocka, så att... Ja, då bara kliva upp och försöka få av den då. Jag gjorde allt, jag tryckte och jag spolade vatten på den och ingenting hände, så det till slut var det så jävla förbannad så jag hivade den i backen bara. Och då var det knäpptyst. Så det var ju skönt. Och nu är den helt svart. Ja, så nu har jag ingen klocka längre. Så... Jag testar Marashima. Liten snabb kvällstur nu på stan, köpa lite vatten, lite godis till eftermiddag, eller till morgondagens pass, inte eftermiddag, för nu är det fan natt, men morgondagens pass. Ungefär sådär tror jag också varit de här träningspassen på Malles. Glasses! Run, Forrest! Run!
meddela att Haribo Haribo levererar även i Spanien. Dagen är slut. Godnatt. Hörs. Puss. Liten snabb kvällstur. Vi tar det där igen.